Sen fick hon cancer och sen gick hon bort liksom. Det var, alltså, allt hände så snabbt alltså. Det var helt sjukt. Det var helt galet alltså. Så satt hon så här mitt emot mig och jag måste berätta någonting. Hon var precis som du så här, du vet, normal, man såg ingenting, eller hon var inte sjuk eller något. Men hur fick hon reda på det då? Hon gick på en kontroll och då hittade de det typ någon så här. Hon bara pratade, hon var på en kontroll, så sa hon så här, jag har metastas i hela kroppen, jag har 3 månader kvar att leva. What the fuck? Jag bara, va? Hon skojar, går inte att göra något. Hon bara, nej, de kan inte ta bort allt liksom. Jag bara, men det stämmer inte, du är helt frisk, du pratar ju... Jag bara, nej, det är så liksom. Och sen kanske hon levde, jag kommer inte ihåg nu, men 7 månader så dog hon. Det var helt, alltså det var så, ja, än idag, det var sjukaste jag var med om alltså. Det är därför jag blev deprimerad, jag blev helt, gick under jorden alltså. Ja, vi hade precis fått barn och skulle starta livet, vi hade gift oss allting, och ja, men sen... alltså, jag kan inte ens tänka mig den tanken, att vara ändå en mamma som har fått sin dotter på 2 år och få reda på att man har några månader kvar. Alltså det måste vara det värsta någonsin. Ja, det var så sjukt alltså det, och sen fick hon mediciner som personligt förändrade henne, och alltså det var så jobbigt alltså. Och jag skulle leva med någon som jag vet ska dö och vara ett stöd, och sen hade vi barnet, och jag gick under som person alltså. Jag försvann helt alltså. Det var det värsta jag varit med om. Det var en mardröm. Så att jag kunde aldrig egentligen njuta av mina framgångar med musiken. Jag fick aldrig, även om jag stod på Ullevi och sjöng för 59 000 åskådare och tog Bruce Springsteens rekord, så kunde jag aldrig njuta av det riktigt, för att det där låg. Så att på karriären var jag på topp, men privat var jag i botten eller katastrof. Så att jag fick aldrig njuta av min egen, vad ska man säga, framgång någon gång liksom. Det var... Vad var det bland de sista hon sa till dig då? Slösa inte bort ditt liv. Och det är det jag brukar säga till ungdomarna. Jag har egentligen tagit hennes ord och säger dem, slösa inte bort ditt liv. Det var liksom, det var det jag fick säga. Det var det hon sa. Exakt så. Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden. Ingen mindre än Douglas Leon. Dogge, Doggelito! Yes, tack så mycket. Bam, bam, bam. In the fucking house! Yes, äntligen är jag här. Alltså. Fett nice. Vad kul att få komma hit efter alla 700 stjärnor som har varit här. Fick jag till slut komma. Yes, det känns ändå nice. Nu är det finalen. Nu är finalen liksom. Jag hamnade i finalen. Ja. Kul. Nej, men du, svinroligt att ha dig här. Du är ju verkligen en levande legend, en multikonstnär som du kallar dig själv. Absolut. Eller det är inte, egentligen var det inte jag som kallade mig det. Det var folk som gav mig det. Och sen, jag vet inte vem det var, för många år sedan så tänkte jag såhär, det stämmer, det är bra ord, multikonstnär, det passar på mig. För det fanns liksom ingen, i Sverige får man inte vara i flera lådor, man får bara vara i ett fack. Jag har alltid varit i alla möjliga fack och provat, och det där passade aldrig in sedan jag var liten. Man var alltid annorlunda, man var alltid fel ute. Det var, nej, men det här kan du inte göra, så där får man inte göra. Jag tänker inte på vad folk ska tänka, och du vet. Sen var det någon som nämnde mig, du är multikonstnär. För många år sedan, det är perfekt ord. Det la precis vad jag är. Mm. Så att, det kan jag säga att jag är, definitivt. Och en sak som du faktiskt har hjälpt mig med. Okay. Det är att jag har glidit runt, jag kommer från Haninge. Ja. Glidit runt i förorten där. Med och liksom känt mig riktigt, riktigt cool. Och en stor del tack vare dig. Ja, vadå? Vad hände då? Nej, men jag gled runt där och fick min första cykel. Aha. Med massor av växlar. En svart, aha, okay, cykel. Harakiri, vad heter de? Hakuna, nej, vad heter de? Ja, och då bara så här, för jag och så himla många andra nappade på det här erbjudandet som du har som du bombade ut och blev ju typ en, alltså blir hur stort som helst. Nakahara hette de, eller var det den vita? Svart. Det var svart, då var det Nakaharan. Ja. Tung alltså. Cykel på köpet. Yes, yes. Med Douglas, med Dogge Doggelito, Elgiganten, yes. Som kanske är den mest legendariska reklamen i tiderna. Ja, faktiskt. Det är kul att du säger det, för att jag cyklar ju runt på den här cykeln. Jag hade den flera år. Jag har fortfarande inte fått någon sån här pris av reklambranschen. Som den mest fetaste reklamen i svensk historia. Det hade varit kul att få. Men på min tid var det ju många... jag är uppväxt 80-talet. Då var ju reklamer så här. Man gick extra tidigt till bio för att inte missa reklamerna. Liksom. Man ville ju se reklam, de nya som kom och det. Så när man fick chansen att göra reklam så ville man göra något riktigt fett. Liksom. Så då gjorde vi det. Och det var jag och faktiskt Mika Delica som... sätta ihop konceptet med rap och alltså vi fick, vi ska säga, men liksom att det blev hiphop, lite grann nörd hiphop av det, och det gick vägen alltså. Så det var för kul faktiskt.
Men berätta, du var utomlands. Ni gjorde det där. Och Absolut, jag kan inte redan, men det, ja, men kör den. Det är en klassisk historia. Så grejen är att jag egentligen började ganska sorgligt. Min fru gick bort i cancer och jag mådde väldigt dåligt. Så jag bara slutade med allt. Slutade rappa, slutade med Latin Kings. Orkade inte träffa min familj. Drog ut alla kontakter. På den tiden hade jag faxtelefon, drog ut det. Och slutade med allting egentligen. Då bara försvann. För att man mådde så dåligt. Jag hade en dotter som var 2,5 år. Helt plötsligt stod jag ensam med en dotter som är 2,5 år. Så då avskärmade jag mig från världen. För att man fick så jävla ångest och mådde dåligt av liksom. Man visste ju inte fan. Shit, jag stod på toppen av min rapkarriär och så hände det här. Så privat var jag botten. Kan du bara berätta var... Och sen började pengarna ta slut. Nu drar allting snabbt sen, ja. Du vet. För jag slutade jobba och allting sket i allt liksom. Och... liksom dövade med liksom alkohol och droger och sådär liksom. Och sen så bara, här, vi måste fixa cash liksom. Och då tryckte jag in den här kontakten liksom. Och då ringde det och då bara, jag vill ringa för en reklamfilm, jag vill göra en reklamfilm. Jag bara, jag var tvungen att ta det liksom. Och då var det jag och Mika Delica som skulle göra den. Och jag älskar ju Mika Delica. Han är ju känd för att ha gjort svenska rappens rapvideo, som man säger. Han är ju hiphoppar i grunden och så här och så. Han och jag skulle träffas och få jobba ihop. Han hade gjort någon Latin Kings video innan, tror jag, så här. Och vad skulle vi göra här? Så det var ju, det var en fantastisk dag. Det var något speciellt med det, för att jag hade min pitbull med. Han stod så här, jag bara, vänta, stod och pratade med Micke. Och så skulle vi gå ut så här. Och sen när vi kom in i rummet, då hade pitbullen skitit precis där han har sin data att jobba liksom. Och jag bara, shit, fan, sorry Micke, alltså, förlåt, men jag torkar upp det så här. Och det var ju det han gnällde om, att han ville gå ut och skita liksom. Men jag var så inne i snacket om vad vi skulle göra. Så jag tänkte så här, men jag fixar det som en... Och då sa jag till Micke så här, fan, förlåt, jag ber mig att torka upp det här. Så jag sa till så här, fan, vet du sak, skitflum i den här grejen, men det här betyder att vi kommer tjäna fett med cash i pappas land typ. Så här. Eller om en fågel skiter i huvudet, i samma grej liksom. Det betyder tur på något sätt. Han bara, garva och sjuk det här. Och tog upp det där och så spelade vi in låten. Tog och rappade till hans beat och så körde vi liksom. Och sen filmade videon. Och sen fick jag ju cashen och reklambolaget att tagga utomlands. Typ pappas land var i Karibien där och 3-4 månader. Sen när jag kom tillbaka då hade jag ju halvt glömt bort det där liksom. Man har ju liksom inte tänkt på det så här. Så gick och handlade Ica och då kom det någon så här tant. Hej, cykel på köpet! Så kom en gubbe. Hej, cykel på köpet! Bara hela världen bara stod och pekade och skrek cykel på köpet. Då bara reklamen har kommit liksom. Och då har jag inte hajat, den hade blivit den värsta bomben liksom. Men sen blev det liksom 3 år av turnerande. Det var galet alltså. Det var helt sjukt. Folk hajade inte hur stort det blev alltså. Om jag var en känd rapper, Latin King, så blev jag liksom, som jag brukar säga, folkkär med cykel på köpet. Det tog mig till en annan topp. Från en topp till en annan topp, om man ska säga. Liksom. Det var sjukt kul. Alltså. Så vi turnerade i 3 år. Tills vi fastnade. Efter 3 år tror jag. Så var det överallt. Helt slut. Alltså. Vi var överallt med den där grejen. Där. Och till slut fastnade vi med en hummer. På Gotland i Visby. Med de här smala gatorna. Vi körde en hummer. Så här, körde in men. Så han fastnade. Och då när han satt fast i den där hummer så bara... Fan, nu har vi liksom gått för långt liksom. Nu måste vi lägga av med det här eller cykelgrejen. Alltså, nu måste vi göra något annat liksom. Men du... Så det blev så här wake up grej där liksom. Men det var, ja, 3 år var hur kul som helst. Alltså. Vad var max då? Som folk, har du någon gång så här räknat hur många gånger som någon har sagt typ cykel på köpet på en dag typ till dig? Nej, det är hela tiden. Man kan gå så på gatan och bara kan bil och fiber, hej, cykel på köpet! Eller bara, alltså det, men det måste ha varit hundratals gånger på en dag. Ja, alltså, nu är det inte lika mycket. Det roliga är att, folk har, först har de haft en författning att jag inte tror att jag gillat det här. De bara, att, liksom, jag har älskat det, jag tycker att det var skitkul. Och sen att jag ser folk bli glada i ansiktet. De bara, hej, cykel på köpet! När jag ser den här glädjen i folk, vad jag gett dem, då... Mm. Blir man glad så på mesta tiden, jag vet inte hur många gånger folk sa det, men det var jäkla många gånger. Men en dag när det var som mest, då räknade jag hur många selfies som jag tog på folk bara random. Får jag vakna till kvällen och vi kom upp i 700 selfies Jesus. Per dag liksom. Nu är det inte Jesus. Lika många, men
Det var liksom mycket. Du kunde inte gå, du måste ju varit så här. Men jag tog alla, jag bara gitarr. Jag gör det fortfarande så. Jo, men du måste varit så här att du bara går på stan och folk bara hela tiden kommer fram till dig. Ja, alltså folk pratar och glada och kramar mig, tar selfies, vill berätta någon historia, vill berätta någon minne. Och jag är så van vid det. Jag blev känd när jag var 7, eller när jag var 15. Jag började när jag var 7, jag blev känd när jag var 15 och sen har jag kört stenhårt sedan dess. Så att igår, eller för några dagar sedan var jag på Håkan Hellström på stadion till exempel. Då satt jag och min fru på en bänk så här och bara, jag började vänta lite här på bänken medan konserten liksom, tills det började, för det var så en kvart kvar, det skulle börja så här, ta lite luft innan allting, innan vi går in liksom. Och då bara kom det folk så här, jag får ta selfie. Jag bara sitter och tog vi kort så här. Så bara kom det folk, jag får ta selfie. Och så till slut min fru bara, men jag kan ta. Så tog vi så här. Och då kom det någon som sa så här, alltså det är otroligt, jag vet inte vad jobbig, men jag vill ha en selfie med dig liksom. Men hur orkar du? Och för mig, jag känner ingenting av det. Jag är så van vid det. Och är så glad att folk fortfarande vill ta kort med mig, tycker om det jag gör, uppskattar det jag gör. Så att jag vet egentligen ingenting annat. Jag har ingen annan relation, för att jag blev framgångsrik redan när jag var liten. Så att jag är bara tacksam faktiskt av att jag har sett livet, vad det kan ge liksom. Att om jag får vara med och folk tycker om mig och jag fortfarande gör det jag älskar, så jag är bara glad och tacksam. Och vill ha en selfie, varsågod. Alltså, jag har varit med om så mörka grejer i mitt liv. Så att jag är här och andas och gör det här, kan vara den här podden, träffa er. Jag lovar, i mitt hjärta, jag är bara jättetacksam. Liksom. Och sen när man får höra att alla stora stjärnor som har varit här är man ännu mer tacksam. Alltså, för att jag vet, i min bransch, det är varje dag en bana. Och ena dagen är det antikor och alla älskar dig. Andra dagen är det nudlar och ingen kommer ihåg ett skit vad du har gjort och vem du är. Det går undan liksom. Och i den digitala världen går det ännu snabbare idag än vad det gjorde på min tid. Så man är bara tacksam, jag är bara glad liksom. Så länge man får med, man är glad. Så man tycker bara kul liksom. Ja, du är grym verkligen alltså. Och du är så himla, jag gillar din attityd till livet. Att du är ju, jag har ju träffat många, men jag har... jag vet inte om jag någonsin har träffat någon som ändå har en sån glädje till livet, som har varit med om så tuffa saker som det har varit. Jag tror att när man har varit med om grejer, då förstår man livet mycket mer. Du vet, när man är ung, man tror att man är odödlig, bara jag vill leva för evigt, wow, jag var vilka galna grejer som helst och så här. Men sen när man levt lite och varit med lite, börjar man säga shit, det är en tunn tråd mellan liv och död, och ingen vet hur liksom ens liv slutar liksom. Det kan komma idag, kan komma imorgon, det kan vara kort tid. Vissa lever länge, vissa lever kort. Alltså ingen vet. Och jag brukar alltid säga, fyll det här vad du än får med så mycket kärlek, mycket glädje och positivitet du kan. För du kan aldrig veta vad som kan hända. Och det där lärde jag mig tidigt. Min syster dog när jag var tidig, stora syster. Jag har min bästa kompis som dog i droger. Jag hade barn som har dött. Min fru dog i cancer. Jag har varit med en riktig ruskig varje dag bana liksom. En skräckhus alltså. Så att jag känner bara att varje dag är en välsignelse, att jag får andas, leva, gå upp, sova, vakna. Alltså, jag verkligen, det är först nu jag har lite landat och kan njuta av det. Förut var det den eviga ångesten och liksom jobbigt, men idag känner jag att jag har landat någonstans liksom. Och jag förstår att livet är en välsignelse. Jag brukar säga till ungdomar, till folk, ta vara på ditt liv, slösa inte bort det. Ta vara på ditt liv, alltså njut, alltså det är en sån fet grej i livet, men ack så snabbt livet går alltså. Det går fort, shit, livet. Det går snabbt alltså. Det rullar på snabbt alltså, så slösa inte bort tid. Tiden är den bästa rikedomen vi har. Den är bättre än allt där ute. I det världsliga finns så mycket man kan liksom tro att man ska springa efter dit, man ska ha bilen, klockan, tjejerna, pengarna, du vet, men tiden, det är den riktiga rikedomen, så ta vara på tiden alltså, för den stannar inte, det, liksom, den går, det är som schack, du vet, tiden stannar inte, du måste göra ditt drag, du vet. Jag brukar jämföra lite grann med så här, typ ett nöjesfält. Alltså att du kommer till ett nöjesfält och sen så kommer du dit. Och sen så har du liksom en dag på det här nöjesfältet. Du kan göra vad du vill där. Du kan stå och städa, du kan gå och slå någon, du kan sno saker, du kan åka kärlekstunneln och bli kär i någon. Och sen när man kommer dit står en vakt där. Och då säger han, varmt välkommen in. Det kommer ta slut ungefär runt klockan 9 kväll, så att ha en fantastisk dag. Och sen går man några steg och sen säger den här vakten, du stannar förresten, det kan ta slut tidigare också.
Så väljer man helt vad man ska göra där inne. Exakt. Lite grann så känner jag livet kan vara. Så är livet liksom. Men grejen är att tiden stannar inte för någon heller. Springer roll vad du heter eller vad du har på bankkontot eller hur det ser ut eller vad du är liksom. Det stannar inte för någon, den tickar på liksom. Så att jag känner bara tacksamhet av allt det jag fått göra, uppleva och sett och gjort. Och man är bara glad. Så när någon kommer fram och jag ser deras glädje i ansiktet när de träffar mig, jag blir superglad och tacksam liksom. Då har jag gett den här personen någonting där inne liksom. Det, för mig som konstnär, det är ett kvitto för att man har gjort någonting bra, någonting rätt. Du, jag tänkte på, du pratade om att din syster gick bort också. Ja. Och det är ju ganska, alltså det är extremt sorgligt. Aha. Berätta, hur fick du reda på det? Vad var det som hände? Ja, vi fick inte reda på det. Vi levde ju i liksom gamla tiden. Då var det så här, man la locket på, man pratade inte om det. Så en dag var hon bara borta, men hon hade gått bort liksom. Så fick vi veta det senare. Sen, jag och min brorsa var skitstolta. Vi hade en stor syster. Så här. Hon lämnade mig på dagis, hämtade och lärde mig pussa, så spela kort och allt med. När man var liten, men sen då var hon borta bara. Och tyvärr så var hon inte med längre och hon började med droger och sånt där liksom, hamnade lite ganska snett. Och det var väl min första lärdom liksom, att vara försiktig där ute på gatan liksom. Vi kommer från Malby, det hände mycket grejer. Och det var väl när hon hamnade på de här lite tuffare gatorna där som det hände grejer liksom. Och jag vill inte prata för mycket om henne för att hon har barn och så här, som jag, du vet, man respekterar, och de är också vuxna och de har också barn. Så att, men för mig var det en... Det var väldigt jobbigt faktiskt. Det var konstigt. Hur gammal var du? Hon försvann ju när jag var 5-6 år. Från att ha haft den från 0 till 5-6 år så försvann hon bara. Och sen levde hon lite och sen gick hon bort när hon var 34 år, 96. Och då var jag ändå tonåring och så här. Men när man hörde det, man blev så här liksom, wow. Liksom, okej. Okay. Alltså, det känns konstigt att man aldrig ska få träffa någon man älskar så mycket mera. Liksom. Den berövelsen, det går inte att förklara i ord på något sätt. Liksom. Det är en evig saknad. Liksom. Jag vill nästan gråta nu när jag pratar om det, men jag ska hålla tillbaka tårarna och tänka positivt. För att, hon berörde mig så mycket när jag var liten. Det var hon släppade runt mig överallt, så bärde mig och liksom tog mig. Liksom. När mamma var stressad och kan inte ta, eller var stressad till jobbet och inte han tar mig till dagis, så tog min syster mig och lämnade mig på dagis. Och du vet, den grejen är fin på ett sätt, men från hemmet till dagis, den lilla stunden vi fick tillsammans varje dag, det kom aldrig tillbaka liksom. Det är så viktigt, tiden liksom. Mm. De minnena, de fragmenten, och det är läskigt alltså, hur livet kan påverka en. Och jag blev påverkad hela livet liksom. Mm. Så att så det började tufft när man var liten liksom. Och sen dess, så jag är glad att jag hade sången, att alltid jag kunde få ut mina känslor och liksom få ut det som fanns här inne, skriva om det och prata om det, och liksom på något sätt blev det någon typ av terapi. Jag brukar säga att rappen var perfekt för oss fattiga barn som inte hade liksom några föräldrar som var rika eller hade inte råd att köpa hockeyutrustning eller ett trumset eller vad det nu var som man behövde, eller någon dyr medlemsavgift. Du vet, vi levde fattigt liksom, hade inte råd med allt. Ville jag gå på trummen, ville brorsan också gå, då hade inte mamma råd och då fick ingen gå. Så att när rap kom, då behövde man bara papper och penna. Det var som gjort för oss. Då gick vi loss helt alltså. Wow. I trappuppgångarna i Arby och bara kicka alltså. Men än idag så har jag inte gjort en låt om min syster faktiskt, för att det sitter fortfarande så djupt. Jag har gjort om allt annat, men den är svår för mig att knäcka psykologiskt. Liksom det är så hårt inne i hjärteroten att det går liksom inte. Det går inte att få ut den i musiken riktigt. Det går liksom inte att, vad ska man säga, forma den eller ta tag i den. Och då har jag ändå hållit på i 40 år i år liksom. Har du försökt några gånger att skriva låten? Nej, jag vågar inte ens. Liksom. Men det kommer komma. Någon dag ska jag göra det. Liksom. Det vet jag själv. Liksom. Bara för mig. Inte för, jag kommer släppa den alltid. Men jag gör det för mig. Jag gör det inte för någon annan. Liksom. Sen får man, men det är så känslor och livet är. Liksom. Det är en märklig resa. Mm. Men konstigt. Ja. Det finns så mycket frågor som jag har. Kör alla, bomba alla. Ja, det finns mycket. Men jag tänker så här att
din syster känns ju verkligen som en förebild för dig. Eller, ja, eller... det känns som en mamma till dig, lite mammagestalt. Hon var en stor syster. En stor liksom. Syster, ja. Jag snackade med min brorsa lite och vi var så här glada. Man var så här när man var liten. Man var stolt om han hade en stor syster. Liksom. Om du skulle, av allt du gjort och allt du har i ditt liv. Om du skulle fått liksom prata med henne igen och berätta någonting för henne. Vad hade du berättat för henne? Nej, jag tror jag började bara tacka henne typ så här. Tack för att du visade mig någon typ av väg liksom. Sen var inte hon bästa förebilden heller, hon gick ju loss helt också liksom. Men det, man är bara tacksam, alltså man fick de där stunderna liksom, det tror jag. Mm. Sen var ju hon vilsen också, hade sina issues liksom, jag fattar liksom. Men det är bara en av flera som betyder mycket för en. Det är en människa som formar en, du vet. I livet har man vissa människor som formar en. Och de är så viktiga, men man tänker inte på det när de är här. Men när de inte är där längre, då fattar man. Givet, ja. Då bara, wow, shit, den här människan betyder så himla mycket. Mm. Och det kan vara allt från liksom, det behöver inte vara just en stor syster. Det kan vara en gammal flickvän, eller det kan vara liksom någon polare man hade som liksom, du vet, de betyder mer än vad man tänker. För man tar så mycket för givet och man tänker tiden och allting är bara, det är lugnt liksom. Men sen när man väl saker hände då, bara wow, shit, wow, det där var lite speciellt. Det kom 100 pers efter den här, men det var inte samma känsla. Nej, jag fattar det. Du, om vi skulle gå in på din musik, du började rappa i trappuppgångar, du körde loss på tunnelbanor. Berätta lite grann, liksom, hur kom du in på det här från början? Det är en lång historia och jag vet inte hur mycket tid vi har, men 1981, då var jag 6 år, då skildes min mamma och pappa. Och då dog min pappa till Amerika och jag fick åka med liksom. Och då var jag i Miami och så här, och det var skitfett att bara vara i Miami. Och så min farsa fixade någon så här nanny som jag hade också, som passade mig när han skulle göra grejer och så här. Och då minns jag att vi gick förbi i Miami på shorts och varmt och nice. Så gick förbi någon så här affär, jag tror det var någon så här tv eller elektrisk affär. Och då var det så här, du vet, så här tv-rutor och så hörde man så här rap, men jag visste inte att det var rap. Och det var den här Sugar Hill Gang liksom. Alltså hip hop. Och jag hörde den och bara, jag tyckte det var så fett och bara wow. Och jag bara stod och blev så fascinerad. Wow. Farsan bara, kom, vi måste gå nu, du vet. Han är alltid så stressad. Bara, vänta, titta så här. Och han har ju ingenting så här liksom. Och så bara blev jag så fascinerad av det där. Och sen när jag kom hem till Sverige så fortsatte jag liksom. Jag visste inte vad det var. Och jag gjorde inte ens den här texten som jag gör. Jag gjorde bara något så här ljud typ. Man blev liksom inne i det liksom. En liten skön rapsmurf liksom. Och sen kom min brorsa hem. Min storbrorsa. Hem med rapskivor. Jag tror det var 82 han kom med. Grandmaster Flash eller något sånt. Det är det där. Och bara, då hörde man det och bara wow. Och sen 83 då började komma hem mer skivor och graffiti och break. Och då var man bara helt fast liksom. Så att jag började då liksom som dancer breakdance i hans grupp. Men jag fick inte vara med för de var äldre och jag var liten. Så här, men han tog med mig för att han skulle passa mig då. Och istället för att vara hemma och passa mig så drog han ut och jag fick följa med. Men jag skulle inte säga något till mamma. Så jag var med på break battles och var med och fyllde i graffiti-målningarna. Och så körde man alltid beatbox och rap i trappuppgångarna. Och sen på roliga timmen sa min fröken så här. Och det här egentligen början. Då bara, men det här som du gör, kan du inte göra det på roliga timmen? Och jag bara, visst. Så här. Och då gjorde jag det på roliga timmen och det gick åt helvete typ. För jag hade snott en text av min brorsa och stod och rappade. Fuck you typ så här. Och då blev det värsta kaoset liksom. Och då... där någonstans 1983 så satt jag på min bänk och då vann Carola Häggkvist Melodifestivalen med låten Främling. Och hon är från samma kvarter som oss, hon är från Norra Botkyrka där din tekniker kommer från, Hallunda, Norsborg. Och då när man såg henne, att hon var från vårt område, bara shit, hon kom härifrån, hon lyckades liksom. Mm. Då väckte hon någonting inom henne liksom. Och min dröm var så här, jag vill sjunga på tv som Carola. Liksom, det var min, liksom, det är min dröm. Liksom. Älskar den grejen. Så, alltså. Jag sa till Gud, jag bara, snälla Gud, kan inte jag få sjunga på tv som Carola? Gör mig till den manliga versionen av Carola. Ja, men inte som Carola, men få sjunga på tv som Carola. Liksom, kanske inte hennes låt eller något, men liksom få vara där. Liksom, för att tv när vi var små, det var så jävla stort. Liksom. Det var värsta grejen. Jättestort. Och då kom Jocke, min granne, som gick i min klass och han hade bakat bullar. Han bara, jag bakar bullar till Carola. Ska du med eller?
Och jag bara, Carola, shit, hon är skitsnygg liksom. Hon var väl 17 liksom. Och jag var 7 liksom. Jag bara, men jag väntar här. Han bara, okej, ciao. Så han drog iväg till Hallunda och skulle bjuda henne på bullar liksom. Och jag satt bara där och bara ångrade mig att jag inte fyllde med. För det var en bra story nu. Men i alla fall, hur som helst så började jag där. Och då, den dagen, bestämde mig att när jag blir stor så vill jag bli Sveriges bästa rappare liksom. Det var min dröm liksom. Att få sjunga på tv som Carola. Och sen fick jag sjunga på tv med Carola sen, med Allsång på Skansen och grejer. Så att Gud hörde mina böner, om man säger så. Det var fantastiskt. Och vad hände sen då? Sen började du börja skriva massa musik? Nej, men sen började vi skriva rap och hålla på. Alltså, på den tiden var ju hiphopkulturen, det var ju allt. Man gjorde beatbox, man målade graffiti, man breakdansade, man rappade. Hade du någon sån här tag eller? När du målade, ja, jag graffiti? Hade Zoom. Zoom, Z-O-M eller? Ja, och jag fick den min brorsas polare som klottrade toy. Han bara, du borde heta Zoom. Jag bara, okej, Zoom. Så jag började klotta Zoom i papperna och sen i trapporna och sen på tunnelbanan. Ja, jag höll på att klottra lite förut också. Men jag kommer ihåg den period. Det var ju så här överallt och folk drog runt på tågspåren och klottrade så här stora jäkla grejer på. Fast min brorsa var riktig graffitimålare. Han gjorde så här burners i Alby på 80-talet. Så att Aktuellt kom dit och bara, nu är det här nya från Amerika som de kallar graffiti. Och så visade de målningarna och vi var skitstolta. Men jag var inte 100 på det där. Jag gillade mer dansen och rappen. Så jag började som breakdansare. Men sen 83 började rappa lite mer och så här. Och sen kom rappen mer och mer. Så det var där det började. Och då började man i fritidsgård. Först på bänken, sen fritidsgården, sen kvarterslokalen, sen tunnelbanan. Och sen bara fortsatte det mer och mer liksom. Coolt. Så det var, jag trodde att jag skulle bli boxare när jag var liten. För det höll jag på med tills jag var 17 och höll på med det. Men sen när Rodda anmälde mig till Rap SM 91 eller 92, då kom jag trea rap SM och fick en bronsmedalj i rap. Då bara, shit, fan, det är rap, det är kul den. Så då åkte jag i min tärn, jag ska sluta boxas, jag ska börja rappa. Bara, vad? Du är talang, det enda du ska göra är att rappa på och byta om. Jag bara, liksom. Jag tog till Arby, bara, jag ska rappa. Så blev det rap liksom. Det var fantastiskt. Så det var en lång resa, men det var så allting egentligen började liksom. Uh-huh. Sen man har kickat sen dess. Och i år har jag kickat i rap i 40 år. Wow. Och rap fyller 50 år i år. Så att jag har varit med länge liksom. Fan, grymt jobbat. Ja, det är alltså kul, alltså, det är kul. Så, att det, så i år är det jubileumsår. Så jag släpper 3 album. Eller 4 album släpper jag i år. Jag har redan släppt 3. Och det fjärde kommer i oktober. Och så släpper jag 2 böcker också faktiskt. Så att det blir skitkul. Det är maxat år alltså. Ja, och sen har jag varit med nu i din podd och sen Så mycket bättre, Fångarna på fortet och varit värst, gjort massa grejer. Shit, vad roligt, vilket så, kul år alltså. Det har varit kul år faktiskt, jubileumsåret. Det har rullat på bra faktiskt. Det har varit lite stressigt och jobbigt så här, men det har varit faktiskt kul att liksom få titta tillbaks på det här galna den resan man har gjort liksom. Ja. Det är sjukt alltså. Men du måste berätta om startandet av The Latin Kings. Ja, sen började jag 7:an i ny skola, Albyskolan, som egentligen var en ganska stökig skola. Och då kom jag till skolan första dagen som riktig hiphopper, Kangol, Adidas overall, jumpadojer och bara var helt rap liksom. Då började Didi Salle i min klass. Och då, nu är en lång story kort, vi startade en grupp för att slippa mattelektionerna. Och då började vi rappa då, det var så vi blev Latin Kings. Och sen kom vi till Rap SM då, och det var där vi kom 3:a och resten är historia. Så det började då i Albyskolan, som en skola som inte finns kvar idag. De jämnade den med marken med bulldozer för att den var så sliten. Och jag minns ju den låten också alltså, som verkligen gick alltså, den spelade så sjukt sjukt mycket. Vet, snubben trodde han var cool för han hade en pistol. Det var alltså ju, den textraden alltså. Det var ju våran hit som vi hade när vi, våran första låt som vi skrev, kanske inte första men en av de första som vi skrev, och det var den vi uppträdde med i Rap SM. Och det var den låten vi fick kontrakt med också och som blev den mest spelade då i radio och på TV. Mest visade på TV, på ZTV, där man liksom kollade på allting. Den dyker upp ju, alltså, så hela tiden. Och då visste inte folk om det var på riktigt, är de här på riktigt eller på skoj? Det var så här, man visste inte. Men sen de förstod att nej, men vi gör rap på allvar liksom. Får se på liv eller död liksom. Då började det bli, då kom acceptansen och liksom, fan, det är ändå fett så här. Och sen när andra förorter hörde oss, då tyckte de att det var fett. De var så glada liksom. De bara, shit, det är fett ändå liksom. För att de fattade vi var förortsband. Så det blev någon identitetsgrej som folk kände igen. Så det var, vi kunde åka liksom till Norrland och så var i P3
pizzabagen Iranien till exempel. Och han, du vet, han grät och kramade oss på ni grymma, visade liksom. Det blev så, de lyssnade, han lyssnade inte på rap liksom, men det var just det där att vi visade att man kunde lyckas från orten. Ja, men att man, vi hade ett ursprung från ett annat land kanske, att man kan lyckas i Sverige också liksom. Det var många invandrare vi, som tog oss till sina hjärtan liksom. Det var en väldigt fin resa vi gjorde liksom. Behöver aldrig betala, vi kom in i kanske någon ställe och skulle äta, och man, nej, ni kan ta vad ni vill, men inte betala och så här. Bara av respekt för att liksom, vi hade visat att man kan komma till Sverige och lyckas. För på den tiden vi var små, invandring var väldigt utskällt liksom. Nu har inte jag invandrat från någonstans. Min pappa kom till Sverige av kärlek till min mamma är svenska, men man blev ju stämplad som invandrare ändå. Men just då många invandrare, de tog oss till deras hjärtan väldigt mycket faktiskt. Det blev viktigt för dem liksom. Och den resan var jag för ung för att förstå kanske så här. Men idag så kan jag tänka att det var väldigt fint liksom. De äldre lärde oss liksom. Det var så här, man kunde gå i en affär och så kom man in och så var det kö. Så var nej, du får gå före liksom. Det hände även idag. Jag var i Göteborg för någon månad sedan, skulle köpa en så här flagga av någon så här kurd i någon så här tobaksaffär. Kom in och bara, ta det där på mig, säger någon bakom mig. Jag bara, va? Nej, det här, jag betalar allt. Jag bara, men jag ska köpa en flagga, Puerto Ricos flagga. Nej, du får flaggan av mig, jag betalar den. Jag bara, okay, sir. Jag bara, först och främst, hitta en Puerto Ricans flagga i en kurdkiosk. Sen kommer tredje person och betalar för den. Och jag åt sig på det. Han bara gapa. Han bara, på riktigt. Jag bara, det är dag i liv, det händer grejer, tror mig alltså. Han bara, det är helt sjukt ju liksom. Och då brukar jag alltid skoja såhär, men då tar jag 3 Red Bull och 2 Snickers också. Jag brukar alltid skoja när den kommer. De bara, och då garvar de också liksom. Så att, sen när jag har flaggan så vet jag att jag har fått den i kärleken, folket liksom. Så det har hänt mycket såna grejer. Det är riktigt fint. Eller kan stå på ICA och så pratar i telefon så, här, så lägger jag på. Så står det kanske en 80-årig tant framför mig. Svensk tant, gammal, Svensson som. Jag kände igen rösten liksom. Det är mycket kärlek där ute och det är fantastiskt. Men hur var det att bli så, här, så otroligt känd så himla tidigt då? För att ni var, hur gammal var du när den låten slog? Jag kommer faktiskt ihåg den dagen. Då var de största reklampelarna eller mediepelarna. Det var ju TV och Aftonbladet och Expressen. Det var liksom det stora då. Var man med där då hade man lyckats typ. Så att jag blev intervjuad av Anna Björkman. En hel sida i Aftonbladet. Och en stor bild på mig. Och dagen efter så, den dagen den var i tidningen, så åkte jag på tåget så här till Stockholm. Och i Gamla stan, då började folk så här peka på mig. Och så här, man såg så här. Jag tänkte så här, vad är det? Har det hänt någonting? Har någon fläck? Och jag hade en keps som stod så här, Stockholms svartskalle. Jag bara, kanske den. Men de är för långt borta för att kunna läsa vad det står. Alltså, vad kan det vara liksom? Och så bara, kom jag till T-centralen. Och då fattade jag så här, shit. Jag är en hel sida i Aftonbladet. Folk känner igen mig liksom. Och då tänkte jag så här, är det så här att vara känd liksom? Wow, vad konstig känsla. Och då sa jag till mig själv så här, om det är det som krävs, då får det vara så. Men jag vill fortsätta och göra det jag älskar. Mm. Så då fortsatte jag. Och sen har det bara blivit mer och mer liksom. Mm. Så det kanske inte är den roligaste sidan med framgång, att folk känner igen en och så liksom. Men det tillhör spelet på något sätt. Om du inte är redo för det så, gå inte in i det spelet liksom. Då kan man må väldigt dåligt tror jag. Många artister som jag sett som mår dåligt liksom. De gömmer sig, låser in sig och psykisk ohälsa. Det har ju blivit lite prat om det mycket nu. Den här Davichi bland annat till exempel. Mm. Att det är inte lätt om du inte är född mer riktigt. Vissa kanske bara vill göra musik. De vill inte ha den här kändisgrejen liksom. De tycker den är jobbig eller inte acceptabel liksom. Jag kan förstå dem. Har du haft några så här jobbiga saker som jag hänt under de här 40 åren? Men jag föddes på scen, alltså det är det jag gjorde, så jag kan ingenting annat. Men har du haft några stalker efter det, eller några som har betett sig konstigt? Jag har sett allt, de har skrivit, de har skickat med sig. En gång hade jag en snickare som var hemma hos mig så här. Alltså vi brukar skoja om det fortfarande, han stod så här och jobbar så här. Och så kom det så här en ganska snygg tjej till grinden så här, bara, hej, Dogge, jag vill gifta mig med dig. Jag bara, okej, okay. Hur menar du? Nej, men jag vill verkligen gifta mig med dig, jag älskar dig. What the? Och jag bara, och det här var innan jag var gift. Jag bara, det går inte, jag är tyvärr redan gift liksom.
Hon bara, är sant? Jag visste inte det. Jag som vet så mycket om dig. Jag bara, jag är ledsen alltså. Men det, jag är upptagen liksom. Så här. Hon bara, men om du någon gång skiljer eller någonting så vill jag att du ska veta att jag vill gifta mig med dig. Liksom. Jesus. Jag bara, okej, inga problem. Du får ta det då om det händer liksom. Men ha det bra. Så, ha det bra, hejdå. Så jag drog iväg. Och då stod han liksom och stod och snickade så här. Så här han bara, men är det sant liksom? Det var helt sjukt alltså. Och idag så brukar, när jag ser honom så bara, brukar han alltid säga så här, hej Nånge, vill ni gifta dig med mig? Jag brukar skoja det var helt så ovant i hans värld liksom. Jag bara, det hände grejer. Det är ovanligt i allas världar. Ja, jag har aldrig hört talas om att det kommer något alltså, så bara, det hände grejer alltså. Jag säger till det, så vi, man kan garva åt det, men ibland så här. Men du, var du singel på den perioden eller? Jag tror jag bara var sjörövare liksom. Man gjorde allt möjligt och jag var inte gift i alla fall. Sjörövare. Ja, liksom man var ung och levde sjörövare. Men du måste liksom ha haft så mycket brudar efter så att det är ett skämt. Ja, det var mycket alltså, när jag var yngre, det här låter jättekonstigt, innan jag blev känd, innan 15 år, då hade jag jättemycket tjejer som gillade mig. Min mamma brukar skrika om det, åh han, det kom tjejer och plinga på dörren redan när vi var små, bara idag hemma, nej han är ute och springer, okej, då var de, väntade vid gungorna liksom, tills jag kom hem och sådär liksom. Men sen när jag blev känd, lite framgångsrik, då blev tjejerna så här, han tror att han är något liksom, så då blev det lite mindre så här, för då, jag skulle inte tro att jag var någon liksom så här. Men sen, om jag ska svara på den frågan, så jag vill aldrig ha problem med brudar. Inte för att jag är snygg, eller jag tror att bara för att jag är glad och positiv och liksom pratar. Liksom. Jag tror att det är det som är nyckeln många gånger. Liksom. Så att, brudar har aldrig haft problem med tjejer faktiskt. Så här. Men jag har haft otur i kärlek dock. Så här. Det har hänt mycket. Min fru dog i cancer och såna tråkiga saker. Så att man alltid... Det är en av våra svåraste känslor, tror jag, kärlek. Så det har varit tufft för mig så här. Men tjejer generellt när vi var unga, det var galet alltså. Speciellt när vi var med Latin Kings, då var det så här, då hade ju fansen, någon hade Rodde som favorit, någon hade Salla och någon hade mig som favorit, eller någon hade Boston. Så efter spelningen då stormade de hotellet liksom. Jeez. Så jag kommer ihåg i Göteborg bara, då kom ägaren från hotellet bara, inga tjejer på hotellet liksom. Ingen, bara stängde dörren och brudarna stod utanför sig i klassrum och bara blev skitsura. Då gick de upp brandtrappan och in genom fönstret. Liksom. Och garvade men de målmedvetna. Ja, var det så här blondiner som gick upp i en sån brandtrappa och jag oss liksom. Och vi garvade fortfarande alltså. Där. Så. Och sen var det på showerna ibland, inte alltid. Det var mer förr va? Nu hände det bara så här, de kastade upp trosorna och grejer. Så här. Och nallar och grejer, så var kul. Och de första trosorna som kastades upp, det var i Hultsfred 94. De sparade jag och ramade in. Jag bara, de första trosorna. Och jag vet inte var den där tavlan har tagit vägen. Jag har letat efter den. För det är, nu vill man ju ha det som jävla sjukt minne. Men jag har inte hittat den. Men det var, då var det så här. Bara, shit, de kastade trosor liksom. Var det någon brus som tog av sig? Ja, men det är väl lite så här en så här rockstar-stämpel. Ja, så här, de första gången ja, så här, slänger trosorna på. Ja, det var Hultsfred 94. Det var jävligt kul. Men alltså var det så, hade ni så här, tog ni in massa brudar, körde vi som grupporger, hela gänget? Nej, och så vi var ganska snälla så där liksom, man pratade mest. Om man gillade någon så klart man var med den, om det var någon som var snygg eller schysst eller så där. Men det vanlig rap-liv liksom. Det hände, brudar hängde på och de var också så här, de var ju stjärnor också, brudarna liksom. De var ju snygga och fina och man var ung liksom, man tyckte det var skitkul och roligt liksom. Men sen kommer man till en ålder när man bara tröttnar på det där också. Jag skulle säga att peaken var 1998 när min bästa kompis dog i droger, som också var Latin Kings turnéledare, killer som körde oss. Så när han dog då bara, då slutade jag med allt. Alltså. Allt. Körde du mycket droger runt omkring? Vi gjorde allt liksom. Alkohol, droger, kvinnor, party, fest, bara rappa och bara levde rap-liv. Det var, om man ska jämföra, som rock'n'roll-liv liksom. Man levde, det var ett speciellt liv liksom. Idag är man ju mycket mer professionell liksom. Inga alkohol, inga droger, inga kvinnor. Alltså man är mycket mer professionell. Man förstår att drogen är musiken, rappen. Det är det som är min drog. Det är där jag måste hålla mig. Allt andra jag måste ta bort det tyvärr.
Men när man är ung, du vet, man bara, wow, du vet, det var helt sjukt. Vi kastade inte ut några tv-apparater från hotellen. Vi tog med dem hem istället. vi rappade, vi är fattiga. Klart vi ska ha en fet tv liksom. Rockstar. Ja, precis. Rockstar slänger ut och ni tar med dem hem. Ja, vi förstod aldrig varför rockarna tog sönder grejerna liksom. Fan, de har inte varit fattiga liksom. Vi bara, vi har värt tv. Kom aldrig ta sönder. Vi tog hem den liksom. De kan inte ha varit fattiga liksom. Ja, var det inte någon sån grej också typ på er första mick eller något sånt där? Att ni också att du en av dina första mickar du körde snodde du liksom? Ja, all massa grejer alltså. Jag kommer ihåg en gång när jag tog med sig poler från förorten, då uppträdde vi så här, det var Joe Labero så här, uppträdde också. Och sen när vi taggade hem så här, till Norsborg typ så här, så bara kolla min klocka så här, så här. Jag bara, fan, klockan fixar den. Han bara, jag trollar bort den från Joe Labero. What the fuck? Liksom, han bara, ingen kan trolla bort någon från Jolla Bero. Han är stora trollkarl. Han bara, men vi kan trolla ordentligt liksom. Det är så jävla roligt. Jag känner Jolla Bero också. Jag måste mässa honom. Det var fett roliga grejer som hände när vi var små alltså. Det var sjukt. Trolla bort alltså, ja. Jag har ju också så här. När jag var liten så snattade jag ganska mycket affärer. Man gick in och tog allt möjligt. Men någonstans så hängde det där kvar. Alltså att den här kicken, att man går in på typ en Ica liksom. Och sen bara så, dels så käkar jag i butiken. Typ att jag käkar någon powerbar eller något sånt där. Och ibland har jag snott ägg liksom och allt möjligt. Tar det så här, du vet, man tar massa ägg i fickorna och allt möjligt. Och vid ett läge, det var kanske typ 10 år sedan, då var vi inne här på Ica här vid Östermalm, precis vid Östermalmstorg. Då gick jag dit in. Och då så var det bara att jag skulle köpa en kycklingsallad. Och då tog jag kycklingen från en annan sallad, la på all kyckling på den salladen. Och så gick jag och betalade den salladen. Så det var ett litet snatteri liksom. Men då så sa han så att du har ju snott kyckling från annan. Jag bara nej, det har jag inte gjort. Och sen bara så betalade den. Så sprang hon iväg dit och kollade. Det var så ett litet ställe, så att det var precis bredvid. Så blev jag jagad då. Alltså nu ändå, alltså 28 år. Jag behövde inte köpa det liksom. Men jag hade den här lilla kicken av att bara göra det. Snatta liksom. Shit alltså. Nej, det är inte bra alltså. Det är inte bra. Jag tror vi mer bara levde, som jag sa, sköröva liv liksom. Man måste någonstans växa ifrån det också på något sätt liksom. Så att när vi var små, vi var ju fattiga. Det var det vi ville också ha som alla andra liksom. Men man kan inte skylla på det heller någonstans liksom. Men det var som det var bara. Det var inget mer med det liksom. Jag kommer ihåg att man hade eländigt liv. Och jag hade en jacka som var för kall. Och jag vågade inte fråga mamma liksom. Jag visste att hon hade inga pengar att köpa en ny jacka liksom. Och då bara till slut. Jag måste fixa en jacka. Då bara drog jag till stan. Bara ryckte larmet och tog på mig jackan och taggade ut liksom. Då hade jag en varm jacka. Jag bara wow. Så att det var någonstans i desperation man gjorde de här grejerna också. Men har du inte åkt fast många gånger? Jo, flera gånger alltså. Massa gånger. Men alltid från folk som är så här affär och sånt. Så att inte någon dag. Jag skulle aldrig ta från någon så här kompis. Eller så här kompisljud. Det var knas i orten. De fick... Alltså det gjorde man aldrig. Eller man tar aldrig från någon som kan drabbas liksom. Man tar ju från så här företag eller något sånt där. Så man tänkte alltid så där liksom. En affär som har massa pengar. Märker vi inte om en jacka försvinner liksom. Nej, Jolla Bero märker inte om någon trollar bort hans klocka. Nej, han kan ju trolla fram en ny liksom. Men det var ju så det var bara liksom. Jag vet inte. Sen, jag tror alla någon gång snattar i sitt liv. Jag har alltid tänkt så liksom. Någon grej, liksom. Men var det inte så nära? För jag vet ju när jag var igång och snattade så liksom vid ett läge så snodde vi en moped. Mm. Var inte du liksom hur det där fortsätter ju bara, och flera på den tiden i Haninge som fortsätter. Vi snodde bilar, det var våran grej. Vi snodde bilar och baxade bilar, och vi tävlade hur snabbt vi kunde sno bilarna liksom. Det skulle vara under 30 sekunder, så vi snodde bilar. Och hur gjorde ni då? Nej, men på gamla tiden var det mycket lättare. Idag, nu är bilen så datoriserad. Du startade ju den bilen med mobilen liksom. Men hur gjorde du då? På den tiden tog vi med skruvmejsel, baxade bilar och körde runt och liksom åkte runt tills man parkerade dem och tog en ny bil liksom. Man bytte ju bil hela tiden. Men då var vi unga. Och det är det låten, första skivan, finns det en låt som heter 30 sekunder. Den handlar ju om det. 30 sekunder. Ta
i förorten för en tjona att gå under. Att ta bara en kjolbuk så är han där. Om man är säker tar man en utan besvär. Saab, Opel, Volvo eller Toyota. Nu ska jag ut och racea, nu ska jag ut och åka. Fram med mig sen, jag sätter den i tändningen. Jag gör allt detta för spänningen. Jag startar bilen, tar vänstra filen. Får jagen av bängen men jag racer ifrån den. För jag kör som Ari Vattanen. Så det var ju en sån grej liksom. Så ibland kunde man komma till skolan med en baxad bil liksom, eller något. Så jag bara jumpade den, bara, men du är inte 18. Jag bara nej. Men ifall, hur kan du ha bil och körkort är det? Jag bara jag har ingen bil, jag har ingen körkort. Jag bara fixat en bil liksom. De bara what? Så det var så här ungdomsgrejer liksom. Men sen slutade man med allt det där liksom. Vi hade aldrig några moppar. Jag hade många där jag växte upp. Det var krossar. De snodde krossar höger och vänster. Krossar liksom. Snoddes mycket alltså. Men jag var rädd för krossar för att jag såg skadorna när de ramlade. Jag bara, uff. De där skadorna vill man inte ha alltså. Så att jag körde bilar istället. Men det har jag slutat med definitivt. Du snor inga bilar nu? Nej, eller? Inga bilar. Alltså. Jag hoppas att någon ska sponsra mig min bil någon dag. Men det har inte hänt än. Så att så var det. Mycket bilar alltså. Så att, du, hur träffade du din... Hur träffade du Leonida? Din fru? Det var, jag kom ut från fängelse 23 juni 1999. Och då jobbade hon på ett skivbolag som heter Virgin Records. Och, och jag skulle signa med dem, med Latin Kings. Och då hade hon skrivit några frågor till ett brev till fängelset. Som jag behövde svara på den här skivgrejen. Och då började det bli brevväxla. Så här. Sen bara, men... Jag hämtar dig när du kommer ut typ så här. Jag bara okej, okay. Så kom jag ut 23. Det var som en film så här. Grindarna öppnade så jag kom min väska ut från kåken liksom. Så hämtade hon mig och jag hade gjort så här värsta middagen med mat och hyrt ett hotell i Farsta. Nej, Farsta i Västberga, i Västberga och bara skit nice. Så det var den kvällen och allt var kanon liksom. Bara livet blev nice liksom. Och sen jag fick en etta i Alby och hon bodde i stan. Och det var så vi träffades. Och sen träffades, och vi var inte riktigt ihop, vi träffades lite sporadiskt liksom. Och sen en dag kom knackade på min dörr så här. Så här, jag bara, shit, vad är det här liksom? Jag har inte gjort någonting liksom. Varför knackar de så där hårt? Liksom? Jag har inte gjort något som någon borde veta att jag har gjort. Nej, men det var så här knall. Jag tänkte så här, så där knackade Aine typ där vi bodde. Liksom. Bara, vad fan är det här för knack? Det var någon så här desperat, man hörde liksom. Så jag bara kollade så att det stod hon där. Så då öppnade jag. Och de bara, jag måste berätta en sak. Så jag är gravid typ. Jag bara, wow, jag är gravid, jag ska bli pappa. Så jag var skitglad liksom. Men sen blev jag så skitledsen. För jag bara, shit, jag har ingenting. Jag kommer inte från fängelse nyss liksom. Kolla hur jag bor. Alltså, så här kan inte ett barn leva liksom. Så jag blev faktiskt ledsen så här, vilken situation jag var i liksom. Och hon bara, men vi löser det. Så här. Och till slut, efter, jag gör en lång story kort, men så köpte vi radhus i Alby och gifte oss och skulle satsa på livet. Vår dotter föddes, jag förlöste vår dotter hemma. Bianca. Och sen fick hon cancer och sen gick hon bort. Liksom. Det var, alltså, allt hände så snabbt. Alltså. Det var helt sjukt. Det var helt galet. Alltså. Men då träffade jag henne. En dotter var typ 2 år? Två och ett halvt någonstans där. Och då, det var så vi träffades i alla fall. Liksom. Så att jag, än idag så tänker jag så här. Jag trodde ju så här. Jag tänkte ju. Idag när jag tänker på det så tänker jag så här. Leonida, hon hade två önskningar i livet. Det var för barn att gifta sig. Så att det känns som om Gud placerade mig i slutet av hennes liv. Så att hon kunde få uppleva sina två sista önskningar. Få barn och gifta sig. Och sen gick hon bort. Hon fick verkligen det där hon önskade sig. Och jag placerades där. Men innan trodde jag så att det var i mitt liv att jag hade förlorat, alltså förstår du? Så att jag vänt på det någonstans. Liksom. Men det var jäkligt sorgligt. Alltså. Det var jobbigt att leva med någon som är sjuk, vet att den ska dö. Och liksom. Ja, hur fick du, nej, jag alltså, hur fick du reda på det? Hem ikväll, vi måste prata. Jag bara okej, så kom jag hem. Så satt hon så här mitt emot mig och jag måste berätta någonting. Hon var precis som du så här, du vet, normal, man såg ingenting eller hon var inte sjuk. Hon hade varit på någon rutinkontroll eller? Hon var på en rutin, så sa hon så här, jag har metastas i hela kroppen, jag har 3 månader kvar att leva. What the fuck? Jag bara, va? Skojar, går inte att göra något? Hon bara, nej, de kan inte ta bort allt liksom. Jag bara, men det stämmer inte, du är helt frisk, du pratar ju. De bara, nej, det är så liksom. Och sen kanske hon levde, jag kommer inte ihåg nu, men 7 månader så dog hon. Det var helt, alltså det var så, ja, än idag, det var sjukaste jag var med om. Alltså. Det är därför jag blev deprimerad, jag blev helt, gick under jorden. Alltså. Men hur fick hon reda på det då? Hon gick på en kontroll och då hittade de det typ. Något så här.
Och hur tog hon det då? Alltså hur tog hon det att hon får reda på? Hon har alltså en dotter på 2 år. Ja, vi hade precis fått barn och skulle starta livet. Vi hade gift oss allting. Ja, men sen... alltså, jag kan inte ens tänka med den tanken. Att vara en mamma som har fått sin dotter på 2 år och får reda på att man har några månader kvar. Alltså det måste vara det värsta någonsin. Ja, det var så sjukt. Alltså, det... Och sen fick hon mediciner som personligt förändrade henne. Alltså det var så jobbigt alltså. Och jag skulle leva med någon som jag vet ska dö och vara ett stöd. Och sen hade vi barnet. Och, nej, jag gick under som person. Alltså. Jag försvann helt. Alltså. Det var det värsta jag varit med om. Det var en mardröm. Så att jag kunde aldrig egentligen njuta av mina framgångar med musiken. Jag fick aldrig, även om jag stod på Ullevi och sjöng för 59 000 åskådare och tog Bruce Springsteens rekord, så kunde jag aldrig njuta av det riktigt. För att det där låg... Så att, på karriären var jag på topp, men privat var jag i botten eller i katastrof. Så att jag fick aldrig njuta av min egen, vad ska man säga, framgång någon gång. Liksom. Det var, vad var det bland de sista hon sa till dig då? Slösa inte bort ditt liv. Och det är det jag brukar säga till ungdomarna. Jag har egentligen tagit hennes ord och säger dem. Slösa inte bort ditt liv. Det var liksom, det var det jag fick säga. Och det var det hon sa. Exakt så. Och du vet, jag var ju på den här jätteturnén med Gyllene Tider. Och så bara, men jag avslutar. Hon bara, nej. Du måste göra den här turnén. Jag vill att du gör den här turnén. Gör klart den. För den här kommer vara med i din legacy. För hon kom ju från skivbranschen. Hon hajade. Och så. Jag bara, men du är säker? Så. Hon bara, ja, gör allt. Var professionell. Du är professionell. Var professionell. Håll dig bort från allt knas. Gör det du ska göra. Det du kan. Det är det här du kan. Det är det här du är ämnad att göra. Men slösa inte bort ditt liv. Så jag gjorde det med tårar. Liksom kämpade mig igenom allt det där. Liksom allt vad det... Och gjorde klart allting. Så att ingen skulle märka något så professionellt jag kunde. Liksom. Men det var uppförsbacke. Alltså. Jag lovar, det var... Det var hemskt. Alltså. Du, hur var det att sen sitta med en 2,5-åring hemma när jag varit på sjukhuset. Hon har gått bort. Och du sitter där hemma. Och, ja, och du ska förklara att mamma kom inte. Det går inte att förklara. Det går, du vet. Det var så tungt att man bara till Gud, bara, varför tog du inte mig typ liksom. Sen jag började ner gardinerna, stänga, började dricka whisky lite grann. Du vet, bara, sen var man tillbaka där man kommer från, förorten, gatan, droger, knas, du vet. Och jag började sälja grejer för att kunna betala hyra, för att jag jobbar ju inte liksom. Liksom det var kaos. Alltså. Det var helt svart alltså. Ja, det var helt svart. Man mådde så dåligt. Jag hamnade i en djup depression som jag tog många år att ta mig ur från den faktiskt. Och det var egentligen min pappa som räddade mig, för att han skilde sig och sen kom jag knackade på dörren en dag. Så min farsa bara, jag har ingenstans att bo, kan jag bo hos dig lite? Jag har skilt mig. Jag drömde om att bo med min pappa när jag var liten. Och sen kom det, fick jag bo med min pappa. Så det var skitfint, och han började hälla ut whiskyflaskorna och så här. Fast han själv gillade att dricka whisky, så var det ändå någon räddning någonstans. Liksom. Och där började någonstans allting vända på något sätt, sakta men säkert. Liksom. Och då tänkte jag så här, men jag ska försöka ta mig till toppen en gång till. Liksom. En gång, för att kunna få njuta av det någon gång. Liksom. Och den resan är jag håller på med nu. Nu är jag här och liksom, den kampen har varit många år liksom. Att kunna få göra det man älskar, men kunna också njuta av det. För jag fick aldrig göra det på den tiden. Jag gjorde bara det av rutin, inte av att jag älskade det då. Jag mådde så dåligt då liksom. Så att jag brukar säga att cykel på köpet, den är väldigt speciell för mig. När jag ser att folk blir glada, för jag var själv så ledsen. När allt det där gjordes, att jag kunde skänka glädje till så många människor jag bara kunde. Och det var det jag sa till Mika Delica. Vi ska göra något fett här. Alltså. Vi ska liksom göra något riktigt häftigt som ingen annan har gjort förut. Liksom. Och vi gjorde det. Någonstans så, med alla kramar och alla som skriker på köpet och skrattar och är glada. Och vi gav glädje till Sverige. Liksom. Det hör ihop på något sätt. Det är en fin story. Så att, men det var en uppförsbacke som tog många år att komma upp runda det där lilla krönet. Liksom. Att kunna säga, jag tror att jag hade räknat ut, jag tror att det tog 11 år när jag kunde säga så här.
idag är jag lycklig. Det tog 11 år innan jag kunde se så här. Idag är jag lycklig igen. Och idag har min tvååring som var 2,5, hon är vuxen nu, hon har fått barn och har familj, och jag är morfar. Och jag kan säga att vi klarade det. För det var även tufft för henne liksom. Men ingen människa önskar ens barn ska växa upp utan mamma. Liksom. Saker hade sett annorlunda ut, men vi gick igenom elden, vi gick igenom den mörka tunneln och vi kom ut på andra sidan. Och jag tackar Gud och Jesus att jag hade han vid min sida som puttade mig fram. Sen kanske andra har andra krafter, men för mig var det det som höll mig levande. Och ja, det blev en konstig resa. Så idag är jag glad, jag är inte negativ, jag är inte deprimerad, jag kan göra skiva, jag kan göra mina låter, jag kan göra det jag är bra på. Och det gör att jag kan släppa 3-4 album per år. Det är den nivån jag är på, liksom. Det är där jag ska vara. Men jag kunde aldrig vara det då under min primetime, för att livet hann ikapp mig privat och höll mig nere, om man säger. Liksom. Och höll mina tyglar hårt, så att jag kunde inte ta mig. Men nu ser allting annorlunda ut. Alltså vilken jäkla story, verkligen så här. Alltså riktigt tung att höra på. Alltså. Ja, det är skitsorgligt. Alltså, och tack för att du delar med dig av det. Ja, jättegärna. Jag delar med mig bara för att folk ska inte bara lära känna mig, men också alla människor har en historia. Alla människor har någon sorg inom sig. Alla har varit med om tuffa grejer. Liksom. Men om vi kan prata om det och dela med det, så kan det kanske livet bli lite lättare för alla. Tror jag absolut. För att jag kom från en generation när man inte pratade om saker. Du vet, då kunde man säga, om man grät, bara, vad är du bög eller liksom, vadå för att jag gråter liksom. Men idag, det är en annan tid, idag kan man prata om saker, man kan vara liksom positiv, eller man kunde ju knappt säga att man skulle gå till psykolog när man var liten, då var man ju konstig typ liksom. Så att man, det är en annan tid, så alltså. Idag kan man berätta saker och ting, och jag har ju aldrig berättat om min stora syster liksom, det är en av mina största sorger sedan jag var liten liksom. Och det är först nu jag kunde berätta lite, framförallt i den här boken, berätta lite om det och sådär liksom. Det har varit tufft även för mig. Och sen, först hände en sån sak och sen händer det igen och sen igen. Man orkar knappt leva. Om du skulle stå bredvid dig själv nu då? Mm. Om man tar till det där din fru gick bort i cancer. Du står där med en 2,5-åring. Om du hade fått möjlighet att stå bredvid dig själv, vad hade du sagt till dig själv? Dina bästa dagar har du inte sett än. Jag skulle inte själv tro på det, men tro mig, det kommer komma bra dagar liksom. Och det gjorde det. Det kom fantastiska dagar. Jag fick barn, jag fick en familj, jag fick barnbarn och så. Och sen det är bara synd att hon inte fick se sitt barnbarn, så där man hade önskat det, men ändå det kommer bättre dagar. Ändå vilken knas man än är i, ändå liksom någonstans. Det finns en sol där. Men ibland, som jag brukar säga, ibland vill man bara försvinna. Man mår kef att aldrig få vinna. Men det kommer dagar där du kommer få att vinna. Så de bästa dagarna har du inte sett än. Ta det lugnt, chilla. Jag hade en kompis som förlorade sin lillebrorsa. Och vi var så ledsna liksom. Och jag sa till honom liksom, det kommer komma bättre dagar, tro mig. Alltså. Och idag har han fått 3-4 barn. Och när vi tittar tillbaka så tänker vi att vi skrattar. Shit, när vi var så ledsna då. Vi trodde att allt var över liksom. Men kolla nu, du har 3 barn nu liksom. Det här trodde du aldrig. Han bara, nej, det är helt sjukt. Det blev faktiskt bra ändå till slut på något sätt. Liksom. Så att, ja. Jag hörde en grej för inte så länge sedan. Men det var så här att ingenting varar för evigt. Inte ens dina egna problem. Nej, inget. Och lite så är det också. Och sen är det också så här att det mesta du oroar dig för händer aldrig ens. Så nej, du behöver inte vara orolig. Slösa inte din tid och energi på att gå runt och oroa dig. För det mesta, 90% händer inte ens. Mm. Liksom, oroa dig inte bara. Försök, ta vara på tiden, liksom, försök leva. Liksom. Det är det jag försöker göra nu, bara till max. Liksom, bara. Vad har du för tips då, till de som lyssnar på det här nu då? Om man ska få ett liv som man mår bättre i. Men de hörde ju vad jag sa, liksom, lev liksom. Gör det du tycker om, gör det du älskar. Omge dig med dem som älskar dig, som ger dig energi, ger dig positiv kraft. Skit de här som äter din energi. Skit de som är negativa. Håll dig borta från allt negativt. Allt som är negativt för just dig, håll dig borta från det, bara ge slut med det. Ta bort det från ditt liv. De äter upp dig bara. Det kommer bara ta tid. Du måste leva här och nu, ta vara på dina nära och kära, de som verkligen älskar dig från grunden liksom. Och sen omge dig med sånt som du tycker om, som du tycker är kul, som du blir glad av. Du kommer flyga fram alltså. Annars
annars hamnar du bara i det här hjulet som bara aldrig blir positivt liksom. Mm. Det har egentligen ingenting med rikedom eller det att göra. Det handlar om en livssyn, tror jag faktiskt. Vad har varit din liksom nyckel då för att komma hit? Vad har varit de verktygen du använt för att... Var positiv, tänk positivt. Det var, och det fick jag från min största idol Frank Ruiz. Han sjunger så här, var positiv, tänk positivt. Alltid så här. Det har jag bärt med mig alltid. Så här, var positiv, tänk positivt, var positiv, tänk positivt. Inte låta de mörka tankarna ta över liksom. Det slösar i med tid. Vi har livet är för kort för att liksom hålla på med sånt liksom. Mm. Sen om du tror på någon gud eller något annat, eller något annat som hjälper dig, ta hjälp av det liksom. Det kan vara vad det än är. Det behöver inte vara något speciellt. Eller ta hjälp av det som gör dig glad och gör dig stark. Du vet själv vad det är, och det är olika för olika personer. Så att hitta det och gör det, det kommer lyfta dig. Jag tror att det är jätteviktigt. Är det någon så här, för du har ju också studerat teologi. Ja, exakt. Som är alltså att man studerar till, eller så här, präster gör det. Ja. Du har inte gått och blivit präst, men du har studerat det. Ja, två år. Finns några så här, historier eller några så saker som du har tagit med dig som Jesus har gjort eller någonting som har varit viktiga vägvisare för dig? Ja, ja, absolut. Jag är Jesus följare och jag älskar Johannes Döparen. Han är min beskyddare liksom, som jag fick. Min fru som gick bort, hon var från Jugoslavien, och varje familj har en beskyddare, och jag fick Johannes Döparen. Och i början var ju så här, när jag ledde rap-liv, bara skett allt det där liksom. Men när jag blev äldre har jag blivit anammad det mer och mer. Och för min del så får du tro och göra vad du vill. Jag vill inte sitta och predika. Jag vill vara försiktig med att säga så här. Jag brukar säga till folk så här: gå ut själv och hitta din grej. Gå ut i världen och hitta Jesus eller vad din. Du måste göra det själv. Det är alltid mellan dig och Gud. Det kan aldrig vara någonting emellan. Det kan inte vara någon präst eller någon kyrka eller någonting. Det är alltid mellan dig och Gud, ingen annan. Så gå ut själv och hitta din grej. Min grej var att jag har aldrig sett Gud. Jag har aldrig träffat Jesus. Eller liksom, det har aldrig hänt någon spooky eller konstig grej med mig. Men jag hittade Jesus när jag var liten redan. Innan allt det här hände. När jag var 7 år. Och det är en story för sig. Vi tar någon annan gång. Men om jag ska säga hur han hjälpte mig. Och det var de här grejerna som står i skrifterna. Vad han sa. Och han sa bland annat, som jag tycker är övermaxa grej, han sa så här: himmelriket finns inom er. Liksom. Och då tänkte jag så här, okej, himmelriket finns inom. Så då, om jag ska tolka det, nu brukar vi kalla det för dogismen, så de retar mig på skolan, bara, i den presskolan, bara, dogismen, det är en liten egen grej liksom. Men då om jag tolkar det, himmelriket finns inom er, vad menar Jesus med det? Jo, jag menade att alla vi människor har ett himmelrike inom oss. Du har himmelrike, du har ditt himmelrike, jag har mitt himmelrike. Och vi får ett helt liv att hitta vårt himmelrike inom oss. När vi hittar oss själva här inne, då kommer vi leva här och nu i himmelriket. Det är det som är grejen. Men vi lever ett helt liv på att stressa efter den dyra bilen, stressa efter det världsliga. Mm. Klockan, pengarna, den vackra tjejen, eller visa för alla andra vad jag har, eller hur jag är, eller hur jag ser ut. Eller vi stressar ett helt liv, men himmelriket är här, det är inom oss vi ska hitta. När vi hittar oss själva, när vi har självkänsla, när vi har självförtroende, då kommer vi leva i himmelriket. Då betyder alla de här sakerna, det värsta, ingenting. Och jag älskar saker och grejer och böcker och allt möjligt. Jag älskar det världsliga. Jag är torsk på det världsliga. Alltså i rap är det värsta torskarna. Vi ska ha guldkedjor, snäggaste buden, fetaste bilen. Det är det enda rap handlar om. Dyra vapen. Dyra, alltså allt liksom, det är kaos. Och liksom ta avstånd från det och liksom, därför älskar jag Jesus. För att han sa de här feta sakerna som även och de är för 200 år sedan eller 2000 år sedan kan fortfarande idag spela in när du börjar läsa vad han, vad de har skrivit, vad han sa. Himmelriket finns inom er. Det är det som man ska söka, det man ska hitta. Och sen kan du tolka det hur du vill. Det här är jag tolkade. Du får tolka precis hur du vill. Jag kan ha fel, jag är ingen proffs. Gör din resa, gör din grej. Men jag tycker att det är så himla vackert när han säger så, himmelriket finns inom er. För det betyder att om jag lär känna dig på riktigt, så är ett helt rike inom dig som jag kan lära känna och lära mig av. Och inom mig och inom han. Och liksom, om jag har hittat det inom mig, tänk hur trygg, stabil, hur bra jag kommer må som människa. Grundarna. Ja, liksom, den dyra klockan kommer aldrig ge mig det. Liksom, eller något annat. Liksom. Hur hittar man det då? Var ska man leta någonstans? Och vad är liksom,
För mig så jag kan ju bara prata för mig själv. Jag kan inte prata för någon, men för mig var det att all den här olyckan som jag har drabbats av, lärde jag mig till slut att liksom, jag köpte alla de här dyra grejerna och allt det här, och liksom, jag märkte att det gjorde inte mig glad. Nej. Ändå, det gav inte mig lycka. Mm. Idag är jag lycklig när jag ser någon bli glad. Jag ser min hund bli glad när jag tar ut den. När jag ser någon på stan, hej, cykel på köpet, och kramar mig. Då vet jag, där jag är glad. Jag gav den här personen den här glädjen. Det är för mig rikedom. Det är den riktiga rikedomen. Men vi människor är så programmerade att tro att något annat är rikedom. Kärlek är det rikaste man kan ha i livet. Mm. Den som inte hittar kärlek hittar ingenting. Och du måste börja med dig själv. Hitta kärlek till dig själv. Hitta dig där inne. Det är det viktigaste. Men ack så svårt. Det är inte lätt. För att vi blir påverkade varje dag av reklamer och sociala medier. Man ska vara det, man ska ha det, man ska göra det. Man ska vara. Så det är svårt. Vi blir liksom, ska jag säga, våldtagna varje dag i vårt omedvetna. Mm. Liksom. Men så finns det så här gamla härliga gubbar som levde för 2000 år sedan. Som Jesus som liksom, trots allt det där, och sa det här och det här och det här. Och det är respekt. Jag gillar det. Jag vill följa med den mannen. Jag vill gå det han sa. Jag tror på honom idag lite mera. Men det är vad jag tror. Du måste själv hitta din grej. Alla måste hitta sin grej. Mm. Det är mellan dig och Gud eller mellan dig och honom. Ingen annan. Det är bara du. Ingen kompis kan säga så här är det, så här ska du göra. Nej, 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 nej. Du har ditt himmelrike inom dig. Det är din väg. Nu kommer in på de tre sista frågorna. Oj, okej, okay, kör. Och första då. Om ditt 80-åriga jag skulle stå bredvid dig nu. Vad tror du ditt 80-åriga jag skulle säga till dig nu? Jag tror han skulle säga så här: sakta ner lite, du behöver inte ha så bråttom. För jag gillar att leva fort. Och ibland det forta går jag miste om fina saker. Så jag tror att jag skulle sakta ner lite. Men jag gillar att leva fort. Jag gillar att göra saker, göra låtar. Göra saker på en gång. Nu, helst nu på en gång. Inte vänta. Och jag vet inte, det har någonting med hur jag är som person. Det är mycket energi, det går snabbt, det ska göra snabbt och få mycket gjort. Men jag tror ibland kan det vara bra att stanna upp och tänka lite mera. Och sen gå vidare. Så jag tror han skulle säga det. För att ibland har jag missat saker som jag själv ångrar. Liksom, att det var dumt att jag inte tänkte ett steg extra. Men det är så det är liksom. Allt kan inte vara perfekt alltid. Du har ju träffat otroliga människor runt om i världen. Ja. Skulle du kunna berätta om några av de här mötena som du har haft? Ja, så jag, hur menar du då? Nej, men du har ju träffat Beyoncé. Ja, det har träffat. Det var roligt. Vi skulle uppträda på, jag tror det var Riks FMs radio som anordnade någon sån här konsert på Hovet. Och då skulle ju massa band spela, bland annat Destiny Child och Latin Kings. Och vi skulle rappa före Destiny Child. Och sen skulle Destiny Child komma in efter oss. Och då skulle jag ge micken till hon som hette Beyoncé. Och det var ju innan hon blev Beyoncé liksom. Så då rappade jag. Kanske någon dans. Jag tror att det var kanske någon dans. Om jag skulle, men jag minns inte. Men jag rappade. Och sen stod de vid sidan om. Och sen när jag gick till scenkanten så gav jag micken till henne. Och så gick de in och körde. Och sådana grejer idag. Bra förband. Ja, sådana grejer liksom. Jag för band, det är ju så här otroliga grejer liksom. Och det var samma sak med Håkan Hellström, vad jag nu såg fullsatt. Jag vet inte om det är 40 000 på Stadion och 70 000 på Ullevi. Så träffade jag han efter spelningen i Uppsala, snackade vi lite så här. Och så säger han så här, kom hon, jag var för band till dig. Jag bara, va? Vart då? I Linköping. Och det hade jag till och med själv glömt, så mycket man har varit med om. Men det var rätt häftigt att han var för band, Håkan Hellström var för band till Latin Kings. Liksom. Så man har varit med om grejer. När man fick spela boll med Maradona var häftigt också. Att man kan säga att man har passat Maradona. Han skulle spela på Globen mot 94. Då fick jag vara med och värma upp så här, med argentinska landslaget. För jag pratade spanska och svenska. Då stod jag och passade så här, bollen så här hårt till Maradona tillbaka. Sen kom en norrman och skällde ut mig. Bara, vad är du här? Du ska inte vara här. Jag var nej, men jag är kompis med Maradona. Han bara, okej, fan, du vet, de fattar ingenting. Sådana grejer man har varit med om har varit sjukt roliga. Liksom. Massa. En gång fick jag rappa med Santana på Globen. Wow. Det har också varit häftigt. Träffat Pelé och fått autograf av Pelé. Zlatan också, man älskar ju Zlatan. Zlatan var med och gjorde ett intro på en låt. Så skrattade vi på Vamos a bailar. Jag skrattar fortfarande, för han var så glad och vi var så glada.
Vad kul. När han spelade Juventus. Och sen har gjort så mycket. Alltså. Jäklar. Massa grejer som har varit roligt. Du, men vilken, vilken... Det står i boken, mycket står i boken. Vilka låtar har du liksom extra varmt hjärtat? Men det är när man får jobba med idoler. Jag har gjort så många låtar med många av mina idoler. Men min första idol inom rap egentligen, det är Yellowman. För innan jag började rappa, då... träffade, eller då så, hörde jag Yellowman 82 och då gjorde han så här toasting så här reggae liksom, det är ju som rap, så egentligen var det jag fastnade för med Yellowman. Och zungo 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 zeng zungo zungo nobody move nobody get hurt, jag hörde Yellowman, älskar Yellowman, han är min största idol. Och sen fick jag chansen att träffa Yellowman och bara, om jag vill göra en låt med dig, han bara, ja man, du vet så här. Och då hoppade han in i mig, på den tiden hade en BMW 535, alltså den gick. Jag torskade körkort 3 gånger med den BMW, så då har jag ingen BMW. Men till slut sa snuten så här, så stoppade mig, Dogge, du ska inte ha sån här bil, det är inte bra för dig liksom. Men då hoppade Yellowman in i min BMW och så vi åkte raka vägen till Alby, ner i min källare och spelade in en låt. Så jag fick spela in en låt med min idol liksom, som heter Yellow T-shirt, som finns på albumet Första blatten på månen. Och för mig personligen, det är en av mina största, för då blir det som om säcken knyts ihop liksom, när man får jobba med sin, träffa sin idol, jobba med sin idol, sjunga med sin idol. Som jag hade när jag var 6 år. Jag älskade Yellowman. Jag gick runt med en gul tröja i Afrika för att jag älskade Yellowman. Så de kallade mig Yellow T-shirt i Afrika. Så då blev låten som vi döpte. Jag bara, kan inte låten heta? Han bara, yeah man, Yellow T-shirt. Så då började han kalla mig också Yellow T-shirt. Så då heter låten Yellow T-shirt, Togelito och Yellowman. Så att... sådana minnen för mig, det är det största liksom. Men sen också träffa gamla stofiler, svenska artister som liksom Lasse Lönndahl. Han var ju över 90 år när jag träffade honom. Jag tror han var 93 eller 92 sista gången jag träffade honom. Jag träffade honom flera gånger och så skulle jag säga att jag måste få skivna signade. Det är en av Sveriges största sångare historiskt liksom. Och då frågade de så här, men du Lasse, fan, jag har alltid drömt om att göra en låt med dig liksom, en visa. Kan inte du jag sjunga lite ihop så här? Och då var han 93 tror jag. Han bara, nej, det går inte idag, jag är ledsen. Jag bara, men varför? Han bara, jag slutade sjunga när jag var 90. Och jag bara det svaret är värt, jag accepterar det, det blir ingen låt. Men jag är tacksam att jag fick ställa frågan till henne i alla fall liksom. Men där någonstans vill man ju själv vara någon dag liksom. Jag slutade rappa när jag fyllde 90. Ja, jag har faktiskt pensionerat mig lite. Jag tar det lite lugnt nu. Ja, alltså det... sådana stories är ju guldvärda. Wow. Liksom. Sånt älskar man ju. Så man älskar sådana liksom, såna grejer som man fått vara med som sångare och rappare. Och nu är din bok ute också. Nu är boken ute, berätta. Handlar mycket om det. Och där finns lite stories, bilder, framförallt mycket bilder. Vi körde, vi tänkte, vi kör mycket bilder så folk ser, får en uppfattning av livet. Och alla de här som jag berättar om är med i boken med bilder och allting. Och det är en del av det. 40 år, jag, den heter ju, det här är bara början och det handlar om min 40-åriga rapliv liksom, från jag var 7 år till dagens datum. Så att boken är ute, det här är bara början, Dogge Doggelito. Leta upp den, adlibris.se, och den, det är skitkul. Där såg man ju själv bara, shit, just det här och det här och det här. Man får liksom den här karriären samlad på något sätt. För man glömmer ju också, man har ju glömt 1000 stories. Liksom. Jag tycker det är häftigt också att man verkligen ser jättemycket i bilder. För att då får man en annan förståelse i det. Så den är verkligen exakt. Välgjord så. Och så här, verkligen superspännande. Ja, jag tycker att bild, man brukar ju säga att en bild säger mer än 1000 ord. Så jag har ju ett otroligt bildarkiv själv, för att jag har alltid fotat och så här. Så att det är kul att bilden fick vara med. Så det inte bara blev en story. Så det, den finns ute nu. Och det är kul. Vad händer för andra saker i år? Det som händer i år, det är att jag ska spela jättemycket och uppträda hur mycket som helst. Och jag släpper en, jag har släppt 3 skivor redan. Gå in på Spotify, lyssna på dem. Det är dubbelalbumet Allt har sin tid. Där det är 2 album. Där på ena sidan jobbar med mina svenska idoler och på andra sidan jobbar jag med mina amerikanska rapidoler från Queens Beach. Så det är liksom där jag ger upp med mina idoler så att säga. Vi sjunger tillsammans. Och sen kom det andra albumet som jag gjorde med Vito som heter Gatan sover inte.
Och alla de här låtarna och skivorna ute på min Spotify då, Dog Dog Lito. Och sen kommer den fjärde skivan som ska komma som jag håller på med nu. Inte utan mina Timbos, alltså mina Timberlands. För inom rap på 90-talet hade man alltid Timbos liksom. Och där jobbar jag med ännu mer idoler och stjärnor som jag älskar. Och nästa vecka ska jag få jobba med Thomas Di Leva faktiskt. Vi ska göra en låt ihop. Kul. Och sen kommer ju de här böckerna och i höst kommer också den andra boken. Det här är första boken som kom, det här är bara början. Sen kommer den andra boken. Som, det här är slutet. Nej, den kommer Dogge Karibisk konst. Dogge Tropical Karibisk konst. Då kommer de mina tavlor och hela konstgrejen. Så folk inte så medvetna om. Så himla mycket saker du håller på med. Alltså. Det är helt och sen otroligt. Kommer ju Fånga Forte Så Mycket Bättre på tv och allt det där. Så det kommer bli mer saker. Liksom. Maxat. Och lite reklamfilmer och allt möjligt. Liksom. Så det kommer hända mycket. Det rullar på mycket. Och säkert några poddar till och folk som är av sig. Så att man är glad att man får vara på tapeten igen. Men du, jag får tacka så mycket att du kom hit. Jag tycker att det har varit så jäkla generöst av dig att dela med dig så mycket. Och jag tycker att det har varit så sjukt jäkla bra avsnitt. Så tack så mycket. Tack. Och tack alla ni som har lyssnat. Och tack att jag får vara här. Som jag sa, jag är bara tacksam. Och fortsätt lyssna. Jag kickar hårt fortfarande. Liksom. Ja. Jag har inte slutat någonstans. Jag är uppe i 28 album. Så att var med och sponsra det, gå in Spotify, lyssna, dela. Jag finns på Instagram, Facebook och kör för fullt. Och gillar ni doggy-grejer så har jag doggyshoppen.se också. Mm. Om ni gillar kepsar och botkyrka tröjor och allt det där. Lätt, också. Alltså jag ska ju köpa loss mig totalt där alltså. Ja, gå in där. Så man kämpar. Det är grymt, det ska jag göra direkt. Alltså glida runt med, grymt. Men du, stort tack att du kom hit. Jag lägger länkar till allting här nedan också så att ni kör. Får kolla in nya boken och album och självklart Dogge-shoppen också, den är ju legendarisk. Då blir man ju en riktig kung direkt. Yes. Eller queen. Men du, stort tack att du kom hit. Tack så mycket, tack.